Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens femte lopp. VFMans andra avdelning. Invändigt har vi nummer ett Disco Allryd, favoriten som provar att svara dem utifrån. Här kommer fyra Atta Pascan. Längre ut nummer sex Rydéns Figo. Galopp för tre Leonas Kaxi. Galopp i starten var det också för nummer åtta Delicom V. Galopp i ledningen då för sex Rydéns Figo. När vi strax har dem ur den första svängen, då har vi ändå nummer ett Disco Allryd i täten. Håll på utsidan, fyra Atta Pascan, sedan i rygg på ledaren nummer 11 Rescue. Fram i andra utvändigt nummer 5 Force Amber, halvvarvet på 21,8. Tredje utvändigt blir det för två Bonita, tredje invändigt nummer 7 Eva Bore. I fjärde invändigt har vi nummer 14 Gertrud Palema, håll på sin utsida. I fjärde utvändigt 12 Peace Photo. I spåren långt bak i kön hänger nummer 10 Geo Magic. De har drygt 1200 meter kvar och är på väg upp för att passera 1000 meter med favoriten ett Disco Allryd i ledningen. Kommer de här för varvet. Kilometertid för 1000 meter 20,3. Utvändigt ledaren finns nummer 4 Atta Pascan, i rygg på ledaren 11 Rescue, andra utvändigt 5 Force Amber, tredje in för 7 Eva Bore, tredje ut 2 Bonita, fjärde invändigt. Diskvalificerad nummer 6 Rydéns Figo, Rune Pettersson. Vi har på slutrundan mindre än 900 meter kvar. I fjärde utvändigt finns nummer 12 Peace Photo, bakom sig 9 Green Hill Sandy. Sedan i andra spår nummer 15 Kenzo Frontline. Ledande ett Disco Allryd går ut på den sista bortre. Attack nu ifrån andra utvändigt. 5 Force Amber på gång, har med sig 2 Bonita. 1500 meter gick på 19,8. Nummer 1 Disco Allryd strax in i slutsvängen med nummer 4 Atta Pascan på utsidan. I tredje provar nummer 5 Force Amber. Där bakom i tredje spår 2 Bonita. I rygg på ledaren finns 11 Rescue. Till attack i spåren nu nummer 2 Bonita. Vi har också i vida spår nummer 12 Peace Photo. Klockan ringer för nummer 1 Disco Allryd med 4 Atta Pascan på utsidan. Där bakom 11 Rescue som viks ner på stretchen. Disco Allryd, där kommer Rescue invändigt. Där kommer också i andra spår 4 Atta Pascan. Nummer 4 Atta Pascan har ett litet grepp, men då kommer 11 Rescue avgör den sista biten. 11 Rescue! Tränare och körde gör Hasse Nilsson. Vi hälsar segrande ekipage och ägarrepresentanter. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Emil Persson från travronden får ge en kommentar om det här loppet. Men det var ju en väldigt bra styrning av Hasse Nilsson, får man ju lov att säga, som ju pangstarta och hittade helt rätt vägar. Så det var en väldigt snygg kuskinsats, och hästen gjorde det ju bra också, som ju fick upp farten fint till slut där. Trivs du som prisutdelar? Ja, det är kul idag. Han ser en mycket god vän till mig också, så det känns speciellt. Ärligt. Emil får chansen att krama om sin goda vän Hasse Nilsson, som är lite Åby-bekantingen då. Han tillbringade mycket av sina unga dagar här på Åby och är ju född i Kungsbacka, så det är klart att det värmer lite extra kanske. Gratulerar Hasse. Stort tack. Fick mycket beröm för kuskinsatsen. Håller du med om att du körde bra? Ja, det var lite småvaket kört kanske. Varför kör du inte så varje gång? Ja, det är väl det. Rescue. Efter 7 år och 8 bedrövelser så står han i vinnarcirkeln igen. Det här är en häst som du har höga tankar om. Ja, men det strular ju hela tiden. Är det inte gaffelband så är det något annat skit. Så. Varför strular du till det då? Jag vet inte. Vi kanske skulle ta och höra med han istället. Dagens lopp, du hade inget jättebra utgångsläge får man säga ändå, men det vart bra till slut. Ja, det löste ju sig jättebra där med lite små strul på första volten och ja, jag höll höger. Och sen kör du rakt ner invändigt. Ja, Stelius hade ju en jättefin, så att jag kände att det var en bra rygg.
när man sitter där och bara gottar sig i ryggledan, tänker man så att oj, vad kommer blåsa till dem på open stretch, eller är man liksom fullt vaken och nu får vi kämpa ner dem? Jo, visst, man måste ju passera mål först givetvis, men nej, det kändes ganska bra. Det kändes i att du skulle vinna? Ja, jag trodde jag hade varit otroligt besviken om man inte hade gjort det. Nu är du otroligt glad istället. Ja, något fruktansvärt. Du maskerar det bra. Gör det. Det är lite chock kanske. Jag har precis vunnit 1 miljon kronor och ska sätta 10 hästar i träning någonstans. Varför ska man hålla på att sätta hästar hos en amatör som Hasse Nilsson? Varför är du duktig? Nej, lämna det till någon annan. Du vill ta dem? Nej. Grattis i alla fall, Hasse. Tusen tack. Hasse Nilsson vinner med familjeägde nummer 11, Rescue.